Hej! Nu ska vi sätta igång med bokstavsuttryck. Bokstäver är väldigt användbara. Man använder egentligen bokstäver då när man inte vill binda sig vid någon speciell siffra, det vill säga något speciellt tal. Så kan man använda sig av bokstäver istället. Så du ska egentligen tänka dig att när du jobbar med bokstäver, så bakom varje bokstav så finns egentligen åtminstone en siffra, men ibland kan det vara vilken siffra egentligen som helst. Så i princip de regler som gäller för tal så gäller också för bokstäver. Och nu i den här filmen så ska jag visa åt dig helt enkla additionsregler när det gäller bokstäver. Vi börjar med att titta på först ett exempel med tal. Exemplet 2 plus 2 plus 2 plus 2. Så kan du ju skriva som en multiplikation. Alltså en upprepad addition så kan man skriva som en multiplikation. Och den här är ju samma sak som 4 gånger 2. Och i det fall att du har ett tal så kan du räkna ut ännu vad det blir. Men det kan du inte göra när du har bokstäver. När du inte vet vilket tal som gömmer sig bakom denna bokstaven. Här under har jag ett exempel med 4 stycken bananer. Bananen skulle jag egentligen kunna beteckna med bokstaven B. Så det här är samma sak som B plus B plus B plus B. Och precis som exemplet ovan så kan jag skriva det här kortare. Eftersom det är en upprepad addition så jag kan skriva 4 gånger b. Men sen har man även bestämt inom matematiken att man kan skriva det här lite kortare ännu. Det vill säga mellan en siffra och en bokstav, om det är ett gångertecken så får man lämna det bort. Det vill säga vi kan skriva det där bara som 4b. Då är här egentligen underförstått att här emellan finns ett osynligt gångertecken. Så här står 4 gånger b. Vidare kommer du inte om du vet vilket tal som gömmer sig bakom bokstaven B. Men ibland kan du ha alltså flera olika bokstäver med. Och jag visade med att ha flera olika tal. Det vill säga 2 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3. Det kan du skriva kortare också med hjälp av egentligen två multiplikationer. 2 plus 2 plus 2, det är ju samma sak som 3 gånger 2. Hoppas du ser här fast det blir lite trångt. Och sen har vi 3 plus 3, det är ju samma sak som 2 gånger 3. Så om jag ändrar om min rad här med frukter. Har jag blåbärerna kan jag låta vara B. B plus B plus B. Och mina äppel ändrar jag till A. Lämna bort ä-prickarna där. Så den här raden ska jag kunna beskriva som B plus B plus B plus A plus A. Men det här är ju en upprepad addition. Så den kan jag skriva som 3 gånger b. Och den här additionen kan jag skriva som 2 gånger a. Men precis som i förra exemplet kan jag skriva det ännu kortare. Jag behöver inte skriva ut gångertecknet. Det vill säga 3b plus 2a. Så det här är egentligen reglerna vid addition. Jag ska ta ett exempel med endast variabler. Variabel betyder alltså bokstavsdel. X plus x plus x. Det är en upprepad addition så det är ju alltså 3 gånger x. Och det går att skriva kortare 3x. Du behöver inte skriva ut de här mellanstegarna, du får skriva ut direkt svar också. Det vill säga den kortaste formen ska man alltid skriva det så. Här har vi igen en upprepad addition. Vi adderar minus a med minus a. Alltså 2 stycken minus a. Man brukar skriva det här är en tecknet längst fram så vi flyttar det här minustecknet längst fram. Så det här är samma sak som minus 2 gånger a. Men gånger behöver jag inte skriva ut alltså. Minus 2a. Här har jag 2 stycken olika variabler. 2 stycken olika bokstäver. Jag har 2 stycken a. Det vill säga 2 gånger a. Plus 2 stycken minus b. Och igen, jag behöver inte skriva ut multiplikationstecknet. Det kan jag lämna bort. Så 2 gånger a är 2a. Och minustecknet kan jag flytta framför. Det vill säga minus gånger plus är minus. Om du kommer ihåg från när vi räknar negativa tal. Så blir det alltså minus här istället. Och gångertecknet kan jag lämna bort. Alltså minus 2 gånger b. Minus 2b. Vid de här uppgifterna när det gäller att skynda långsamt så går det bra. Lycka till!